God morgon. Alla djuren. Har du sovit gott? Jag ser nog vad du vill. God morgon. God morgon. Vi har på elpatroner i natt för att kolla hur det skulle funka. Och det blev inte så varmt. Vi fick vakna till 14 grader idag. Vad har du att säga om det, du som är elektriker? Vart är felet? Nyvaken så får vi. Ja, det drar för mycket i huset. Det drar för mycket i huset. Ja, det är ingen idé att ha på elpatroner. Nej, jag tror inte. Vill du följa med på promenaden? Ja, det vill jag. Hur mycket vill du det då? Kolla vad vackert det är ut idag. Sol! Första gången på jättelänge ju. Bra gumman. Ingen promenad utan Angeli. Är du med dig idag, Nanook? Kom. Undrar om det är någon tik i byn. Det är härligt. Det är härligt. Det är härligt. Det tänk att jag fick en så fin norrlänning. Och nu på söndag så har vi varit ihop ett år. Jag kunde inte varit lyckligare alltså. Jag menar det verkligen. Alltså blir det så tyst och blyg och fin. Tyst och blyg. Bra, Nanook. Hör du isen, Johan? Man hör det lite grann. Ja. Jo. Jag hörde i natt också lite grann. Så, nu har vi gått ut med hundarna. Ja. Så, nu ska vi ge upp en eld och... Gud, jag kan inte prata, mina läppar är bedövade. Här, av kylan. Frys det? Nej, men det är ändå kallt. Jaha. Nu ska vi ge upp en eld och så ska vi göra frukost. Va? Ljudet. Tömmer vi asklådan. Vad fint. Det ser ut på filmen. Jag älskar eld. Fint. Så. Så. Nu är elden igång och kaffet är igång. Mm. Min tröja på. Ja, det har jag. Jag tar den här kanten. Ja, det är bra. Det är min huvudvärk. Har du huvudvärk? Ja, det blir bara värre. Men han har inte druckit kaffe på länge det där. Åh, oh, men kaffet är igång nu. Jag älskar mer smör. Det är typ det bästa jag vet. Och Johan, han hatar mer smör. Det känns som att jag kan dricka upp alltihop. Nu är ni jobbiga. Kira som ger sig på Toulouse, det är inte ofta. Hörrni, gå ut härifrån. Kira.
Ska ni gå ut nu? Ja, ut och lek. Få ut lite energi. Varsågod. Kira. Toulouse. Det här är dagens problem. Varje dag. Katter som vill ut, men så måste de tänka en kvart innan. Och så släpper man ut all värme i huset medan man står och håller dörren. Nej, okej, skit i det då. Det känns som någon sitter och tittar på oss när vi har kameran uppe, eller hur? Det är jättemånga som tittar på oss. Jag vet, det är inte någon som tittar just nu. Eller... Jag sitter här och slickar sig runt munnen. Det var jobbigt att äta med kameran i facet. Det känns som du vet som när man är på dejt första gången. Ja, man får inte smaska, nej. Man får inte... Det, alltså, jag, med tungan eller? Så kände jag första gången vi åt. För när du var här första gången så bjöd jag dig på sockerkaka. Mm. Och då vi pratade jag till kameran som att jag berättade för någon. Men då hade jag sockerkaka. Men jag kunde inte äta den. Alltså ni vet, för att jag var så nervös. Så det känns som att jag kan inte röra munnen naturligt. Det blir så här. Man bara, äter jag snygg nu? Förstår du vad jag menar? Ja. Jag kände så. Ja. Jag såg att du inte åt upp riktigt heller. Och man kunde inte äta så här. Så man var tvungen att byta en bit först. Och sen... Ja, och så sen. Det var nästan man behövde... Man kunde inte... Man fick lov att tugga med munnen stängt hela tiden. Ja, exakt. Och, då blir så, och då, man njuter inte av det man äter. Det var första gången du bjöd mig på middag också var det samma sak. Alltså det, jag koncentrerar mig. Jag lägger 100% fokus på att... få i mig maten och äta naturligt. För att jag tänker så mycket. Jag är så nervös att jag kan inte... Alltså jag kan inte äta... Jag kan inte bara äta och njuta maten. Utan det blir som att man tänker på att det ska se snyggt ut. Mm. Är det någon som känner igen sig i det? Eller är det bara du och jag som knäbbar? Jag tror det är ganska vanligt. Förlors, är du här igen? Undrar vad du är sugen på då? Ost. Ja, jag tror det. Ta den här. Vänta, det är inte lust här. Båda tassarna. Super. Aj, jag måste ta den. Aj, jag förstörde mina byxor. Jag fastnade i den där spiken. Johan tror jag blev. Nu jävlar. Så, och så har vi en till här framme. Varför? Ja, gud vad bra. Det är sådana saker som är så lätta men som man aldrig fixar. Förrän det är för chill. Men jag vill dricka på fak. På fak. Jag hämtar ett fak. Kan du göra det? Mm. Gud, tacka dig. Jag kommer bara söra. Nej då. Alltså, jag drack på fat när jag var jätteliten, typ när jag var så 10 år. Visst är det gott? Ja. Kaffet blir mycket godare, lättare att dricka på något sätt. Det blir mycket svalare. Ja, det blir svalare, men är det, varför blir det godare för det? Jag vet inte, men det är någonting som gör att det blir godare. När tyckte vi ska få till Jons eller? Ja, just det.
efter vi har gjort det som är viktigast att göra när det är dagsljus. Mm. Jag måste slå in en fotoprint innan också. Ja, just det. Mm. Men om vi går ut nu och provar med fönstren. Ja. Och sen drar vi mot värmesladden. Mm. Och så kan den gå i bilen en stund innan vi far. Mm. Och sen går jag in och slår in fotoprints. Mm. Och sen far vi. Har man druckit kaffe, så nu är jag redo för att jobba lite. Vi har lite utegrejer att fixa idag. Vi ska fixa motorvärmarsladd till bilarna. Oj, vad mörkt det var. Men först och främst nu så måste vi ta bort fönstren från växthuset. Och det är alldeles för sent. Alltså vintern kom bara så här och jag glömde bort det. Och nu är risken att de har fryst fast. Och det är inget bra. Det är så här att fönstren har frusit fast rejält också. Det är som tjockt lager med is här så att vi kan inte hacka loss det. Så då får vi helt enkelt försöka täcka. Grejen är så här att det här taket som ni ser här ovanför på ladan. På våren Alltså, när snön smälter så faller ju all snö ner. Och då kommer det ju falla på de här glasrutorna. Så därför måste vi täcka nu med plankor så att det klarar sig. Det var mitt fel. Jag glömde att ta in fönstren i år. Så är det. Nej, det är bådas fel. Nej. Det är mitt fel. Jag skulle ha vetat bättre. Jag har tänkt på det ofta och tänker, imorgon måste jag ta in fönstren. Men sen har jag inte gjort det. Jag bara glömt det. Vi löser det. Behöver du inte sätta tillbaka dem till våran? Nej, precis. Så får man plocka. En sak. Nu måste jag skriva ut bara i svart. Ja. Och så säger den, du måste byta följande bläckpatroner och så är det cyan, de blåa. Och så har jag då valt bara svartvitt. Men jag kan inte skriva ut innan jag byter. Och du vet hur det tar typ 10 minuter att byta bläckpatroner för den här för att jag måste ställa in allting. Den borde ju kunna. Nej, pappersmatningsfel eller stopp. Vad är det nu då? Pappersmatningsfel eller stopp. Ta bort och fyll på pappret igen. Vad i hela fridens namn är det nu? Pappers...
syns att det är någonting här. Fast jag använde det alldeles nyss när jag gjorde bokföringen. Jag skrev ut hur mycket som helst, allt har funkat på mig. Men bara för att jag ska skriva ut en adress nu. En adress rad funkar inte. Någonting med skrivare. Någonting med skrivare. Jag vet inte. Jag tycker det känns... De känns så gammeldags. Ja. Eller hur? Det känns så 1998 med skrivare, så det är ju fruktansvärt. Så då provar vi igen. Skriver ut, söker efter skrivare. Ja. Kom igen. Ja! Ja! Så mycket bär. Yes, nu kan vi åka till Nässele. Hallå! Nu ska vi snart till Junsele för Johans bil har gått sönder. Jag vet inte vad det är, om det är bromsarna eller hjullagret eller någonting. Men vi ska åka in till Junsele och dumpa av bilen där. Så jag åker efter med min bil då. Ja. Jag bara... Nej, jag pratar med alla andra. Alla andra? Alla andra. Åh. Ja. Yes. Men jag går och tar in hundarna så länge då. Det gick ju bra. Ska vi handla när vi ändå är här då? Ja, vad fint det var. Ja, vi svarar. Gud, jag ville stanna 1000 gånger på vägen hit. Jag förstod, jag tänkte på det. Ja, jag förstod. Gud, vad taskigt. Okej, vad var det vi skulle ha? Smör. Ja, yoghurt. Då skriver du upp smör. Yoghurt. Smör, ost, majonnäs. Ja. Nu har vi varit i Junsele och jag passar paket. Eller vi är i Junsele. Au! Aj, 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 aj. Aj, jag klämde mig. Jag slängde in bildörren och så hade jag handen emellan. Aj. Gud. Jag blev rätt över här. Gud, vad tur. Det gick inte hål i alla fall. Hon gullig. Jag kan inte filma och göra saker samtidigt. Oh shit, vad ont gjorde. Ja, jag förstår det. Man har gjort det några gånger. Ja, du klämmer det väl ofta i jobbet? Ja. Ska vi byta lampa också? Eller Johan? Johan ska byta lampa. Funkar det? Åh, du är bäst! Titta, vad bra! Thank you.
var vi hemma i Grundtjärn. Vad tänker du på? Nej, jag tycker jag hörde. Isen? Nej, hörde namn. Jaså. Hör du? Är det isen? Ja. Där. Hör du? Ja, det är isen. Det är isen. Du, i natt, så vi, om det blir kallare i natt så ska vi absolut... Tror du att det fortsätter då? Ja, gud ja. Eller... Den har ju precis börjat nu. Så. Ute med hundarna igen. Så de blir nöjda innan vi börjar laga mat. Det är ganska bitigt nu. Jag vet inte hur kallt det är, men det känns som att det kan bli en kall natt. Det blir mysigt. Gud vad... Man hör isen lite hela tiden. Hör du det? Ja. Gud vad mysigt. Åh. Oh. Oh, wow. Jag tror inte kameran fångar upp det. Åh, vad kul. Börjar det, Johan. Sen isen har börjat låta nu, för den gör ju det när den håller på att växa. Den är riktigt kallt. Så vi ska ner sen, klä oss riktigt varmt och så ska vi lyssna på isens sång. Bästa lördagsnöjet man kan tänka sig. Eller hur? Egenodlad timjan. Mm, jag älskar dig. Mm, jag älskar dig. Mm. Nu är vi redo. Hallå. Nu är vi ute och lyssnar på isens sång. Det är så häftigt. Det är verkligen, alltså vi håller med om att det är båda det bästa ljud vi vet. Jag tror inte riktigt att kameran kan uppfatta de här ljuden så bra som det hörs i verkligheten. Tyvärr. Men jag har försökt i alla fall. Jag får se vad det blir. Jag kan inte prata nu. Mina läppar bedövar igen. Nästan fullmåne ute. Så det är ganska ljust som ni ser. Kör. Sådär. Nu är vi inne igen. Efter våra äventyr på isen. Nu håller vi på att koka lite varm choklad såklart. Ska vi fika lite? Alltså det blir bra snart. Nu är i alla fall dagen slut och vi ligger här och ska sova efter en myslördag. Ja, det ser ut som vi ska brinna upp. Nej, det ska vi inte. Nej. Ja, men vi ses imorgon. Godnatt. Godnatt.
Jag trodde du skulle göra likadan med lite gris. Söt gris. God morgon! Idag är det söndag den 13 november och idag har jag och Johan varit ihop i ett år. Så jag tänkte överraska honom med lite frukost och så har jag bakat frukostbullar. Som ni kan se här. Hans favorit. Och ja, så jag tänkte strax gå och väcka honom. Sådär. Då går jag upp och väcker Johan nu då. Är du hungrig? Mm. Det är bra. Hej Nayeli. God morgon. God morgon till mig. Det känns en konstig konsistens bara. Vad har jag gjort fel? Jag vet inte. Det får smaka och smaka, men det är någonting märkligt med den. Den var kompakt. Ja, kompakt är. Nej, så kan jag inte säga. Jag blir så nervös. Nej, men nu har vi ätit frukost och nu tänker vi ta en liten utflykt med hundarna. Så vi skrapar bilen och ser vad den här söndagen bjuder på, helt enkelt. Vad tror du? Det den tystnaden säger allt. Vad tänker du på? Har ni sprungit nu? Ja, inte han på. Har ni sprungit? Ja, han ser ut att han ler. Ja. Är du glad, Annie? Seriefigur. Är du glad, Nanook? Sitta. Detta filmande. Ja. Vad ska det bli av det här, Johan? Ja. Världens bästa film. Ja, det här blir världens bästa film.